morgonen brukar ju börja med att jag går upp och slår på kaffebryggaren. Den är alltid preppad så att man kan sömndrucken ta sig upp till köket och bara trycka på knappen. Jag är väl lite med mitt kaffe som jag kan vara i mitt skapande. Jag gillar variation. Ibland dricker jag med mjölk, ibland dricker jag svart, ibland dricker jag mycket, ibland dricker jag lite. Med kaffet och keramiken, då får inte den ena dagen vara den andra lik. Jag tror inte att jag en enda morgon har känt att jag inte vill gå hit och jobba. Jag tycker inte ens om att vara ledig för att jag älskar att vara här. Jag behöver vara här. Det är liksom ett drivet kall. Din inre röst styr dig på något sätt. Det älskar jag. Det här ger ju mig en identitet. Alltså jag är så stolt över den jag är. Jag är en jättebra hantverkare. Och det får man säga att man är. Man vet att det är sant.